Mitt namn är Leopold Bilkholm. Idag är det den 11 januari 2013. I den här videon tänkte jag ta upp hur man installerar BankID på Linux Ubuntu version 12.10. Man börjar först med att öppna upp en webbläsare. Det är förvalt att vara Firefox som man hittar här till vänster. Alternativt klickar man på Dash och skriver in webbläsare. Det brukar räcka med att man bara skriver in webb så dyker det upp olika förslag. Och så väljer man Firefox. Att det går lite långsammare nu kan bero på att jag kör det här i en VirtualBox. Och att det är därför jag kör via en virtualisering. Det kanske därför tar lite längre tid än vanligt. BankID har en fast adress, men jag kommer aldrig ihåg den, så det enklaste är att skriva in på Google BankID och trycka på Enter. Och man ska undvika de gula rutorna för det är reklam, utan man ska titta här nere. Då hittar jag det bankid.com, klicka på den. Och då är det man ska välja för privatpersoner. Och då får du upp tre olika val. Det är e-legitimation, install BankID och test bankid.com. Vi ska installera så vi klickar på install. Varför det står på engelska är för jag än så länge inte uppdaterat systemet. Det är bara att klicka på Download BankID Security Application. Välja att spara filen. Trycka på OK. Och det är klart. Jag har nedladdat. Då stänger vi ner Firefox tills vidare. Och sen går vi till hemmamappen och den finns till vänster. Den här filen hamnade i hämtningar, så då klickar vi på den och öppnar upp den. Öppna. Och där har vi den. Det är en tar.gz-mapp. Högerklick på den. Och sen väljer vi att extrahera här. Då dyker upp en mapp bredvid. Vi behöver öppna upp en terminalfönster. Då trycker på Dash. Och skriver in TER. Och då dyker upp terminal. Klicka på den. Och där har vi vårt fönster.
öppna upp den Extraedo-mappen, och sen behöver vi gå in i den undermappen som heter BISP-4 som jag markerar här. Högerklicka och tryck på öppna. Det kommer upp massor med filer, det är ingenting du behöver bekymra om. Tryck nu på en knapp som heter F6. Okej. Ja, F6 det var för Windows. Och har en bytt nu. Okej, då får vi göra den svåra vägen. Gå in tillbaka till terminal och sen mata in cd, det står för change directory, och sen skriver vi in hämtningar. Här behöver vi då få reda på vad vi har här. Skriv in ls och står för list. Sen behöver vi markera här mappen. Välja kopiera, sen byter vi igen cd. Högerklicka, klistra in. Ips, där ramlar mikrofonen ner. Tryck på enter. Och nu ska vi kolla igen vad vi har här. Det är två stycken mappar och vi behöver den här mappen. Byt mapp igen. Där har vi innehållet i mappen. De har en hjälpinformationssak här, då ska vi se. Där hade vi en readme på svenska. Det ute efter här är en stycke text. Tillbaks till terminal. Och sen klistrar vi in den här koden. Då ska jag förklara vad det här betyder. Sudo innebär att du kör det här som administratör. --- innebär att installationshanteraren som kommer efter det här ska installera i den här mappen. Att den här biten --- berättar att installationsspråket eller installationskommandot finns i den här mappen. Och det resten berättar, alltså install.4.18, det berättar vilken vad den här själva filen heter. Den här behöver vi ändra, för att om ni tittar här uppe så heter den istället install 4.19.1.11663. Och det behöver man alltså ändra. Så. Ändra texten till att den stämmer överens med den här här uppe. 11.11.663. Upsi. Det var inte bra. Gör om det. Som sagt, jag kör det här i en virtualiseringshanterare,
Det innebär att till exempel min keypad, alltså den här siffertangentbordet jag har till mitt höger, den är inte installerad i det här systemet. Då blev det lite konstigt. Då ska vi se, stämmer överens. Install 4.1.9.1.11663.shi. SH står för själva typen av installeringshanterare och i står för install. Då trycker man på enter. Sen skriver man in sitt lösenord. Sen står där installing BankID Security Application. Det kommer stå på svenska för er del. Den kommer tänka en stund och sen står det där att installation complete. Trycker man, skriver man in exit för att avsluta terminalfönstret. Så stänger man ner programmen. Och här kan jag också berätta att i Ubuntu på senare versioner så har man dolt den här menyfiliken här uppe. Så man måste flytta pekaren upp till vänster för att få upp de här valen man vill göra. Och därefter ska vi logga ut. Det handlar helt enkelt om att när man loggar ut från Linux och Ubuntu så uppdaterar man registret. Och vad registret innebär, det är helt enkelt så att systemet får ny information om vilka vägar den ska gå och vilka program som är installerade. Så loggar vi in igen. Då är vi tillbaks i Linux Ubuntu versionen 12.10. Vi trycker på Dash. Och skriver in bank. Och så får låta datorn leta en stund. Och så dyker upp olika val och vi är ute efter ett program som heter BankID säkerhetsprogram. Klickar vi på det. Som syns så är det ingenting här, men det är för att jag inte installerat någon kortläsare för mina BankID. Vi går tillbaka till Firefox. Väl inne i Firefox skriver vi in BankID. Trycker på Enter. Vi går tillbaka till BankID. Vi väljer privatpersoner. Och här ska vi välja testbankid.com.
också kan vi testa vår bank-ID på vår dator. Får upp olika val här. Eftersom jag inte har någonting inlagt så tar jag den första. Det är test authentication. Pröva att säga det snabbt 5 gånger. Och det här gäller om man har bank-ID. Går tillbaks och kollar på install. Det var alltså inte testbank-ID som man skulle välja, utan man ska välja installbank-ID igen. För då kommer det upp det här att den mest aktuella versionen är installerad. Och det är alltså 4.19.1.1663. Den här testbank-ID, det är när man testar sin e-legitimation som man har inkopplat. Ja, det var det. Då är BankID installerad och klar på en Linux Ubuntu version 12.10 dator som har fått lite problem, men det kan bero på att jag har den i en virtuell maskin. Då tackar jag för mig. Ställ gärna frågor i kommentarsfältet. Tack!